Hej på er, jag går in igen. Jo, om ni undrar vad jag är för musik så vet jag inte vad det är för musik. För jag lyssnar på radio faktiskt. Dansbandskanalen. Den här heter månaden kommer bli två viktiga möten för mig. Ett som jag var på möte idag heter LSS. Och jag tyckte det var lätt. Jag tyckte det var bra möte och sådär. Och sen den 20 ska jag till Arbetsförmedlingen med min Försäkringskassan och min mamma. Det ska bli kul, tror jag. Men jag vet inte riktigt än. Lite nervös bara. Eller pirrigt. Och kommer ni ihåg att jag sa att jag kom inte på vad jag ska göra för videos i november? Eller hade jag frågat det? Och jag har faktiskt kommit på 4 saker jag ska göra. Här är 1. Novemberinformation. Och de andra får ni veta i småningom. Och jag mår bra. Hoppas ni mår bra. Och jobbet går som vanligt. Fort. Man har roligt och så. Och jag tänkte så här. Jag träffar ju min bästis nu. Och jag tänkte, om jag skulle träffa några kompisar, andra till exempel. Sorry, kom till klockan. Då tänkte jag bara säga att jag tänkte träffa dem och ta ett fik i så fall. Men, det löser sig. Men jag tänkte, mer information blir det i småningom och så. Och ja. Och jag tänkte den här månaden, den 28 kan jag se bara en video, för de andra får ni veta då, att det är min bästis special. För att hon ställde en fråga till mig att om jag kunde äta 4 munkar och inte slicka runt munnen som jag gör ibland. Och det ska jag göra den 28 november. Och så. Men det var bara den här lite information om november, att jag kommer på 4 vad jag ska filma den här månaden. Och jag mår bra som jag sa. Och hoppas ni mår bra, så ses vi snart igen. Hejdå!